har tillgång till mer data än någonsin. Vi har tekniken och många företag har tydliga strategier. Men ändå ser vi att många initiativ fastnar i startblocken. Varför tror ni att det är så? Jag kan börja. Nej, men dels så tror jag att vi är alla ivriga att komma igång, och i många funktioner så kan det bli mycket som kommer igång samtidigt. Sen tror jag det handlar om att vi måste mycket tidigare jobba tvärfunktionellt tillsammans. Jag vet att när vi drog igång så hade vi som ett AI-team som kom lite för långt ifrån affären. Idag jobbar vi mycket mer butiksnära tillsammans så att man får den delen att man jobbar ihop. Och sen i grund och botten igen att vi jobbar tillsammans och har ett bra ledarskap där vi som tittar hur ser riktningen ut framåt. Och jag tror också det är viktigt att vi vågar pilotera och testa saker i mindre skala. Det behöver inte bli så stort på en gång. Och då kommer man ner till mitt prio-ord i år är verkligen att fokusera. Jag får saker och så gör vi dem riktigt bra. Tillsammans med som teamet, ledningsgruppen, organisationen och det du var inne på, att hitta bra samarbetspartners. Jobba tillsammans så att det blir en win-win. Man kan inte göra allting i sitt egna bolag utan man behöver ta hjälp av varandra. Just det. Jag skulle gärna vilja fylla i där eller komplettera. Jag tror det är väldigt viktigt att man tittar på affärsnytta och vad kan man få för hjälp av AI. Och inte fokusera på AI-tekniken och AI-algoritmen, för där tror man kan gå fel. Men när man tittar vilka problem ska man lösa och så får in AI som en hjälpledare i den delen. Där tror man har jättestora möjligheter. Jag skulle även vilja gå tillbaka lite grann som vi pratade om innan, att det inte ersätter. För ibland blir det ju lite så, när man pratar AI, vi har ju i våra bioraffinerier och kontrollrum till exempel, att bara lämna över det till en AI-algoritm. Det skulle i varje fall inte jag våga. Och blir det något fel så kommer man säga, titta vad fel det blev. Men att få det kanske som en second opinion till kontrolloperatören som sitter där och ställer en fråga och får då ett AI-svar som man kan utvärdera framåt som ett hjälpmedel. Där tror jag det finns otroligt mycket möjligheter. Jag kan lägga till lite också, du frågar varför det tar så pass lång tid. Lite grann inne både vad Gunnar och Meta säger här, liksom att för att få till en förändring, för det här är en förändring för oss alla människor och då måste vi få in det i vardagen. Då måste vi se syftet med det, alla, inte bara då vi som företagsledare eller innovationslabbet. Och det tar tid. Alltså att alla måste förstå det och det är då vi får ut kraften. Så det är det som jag tror hindrar oss lite, att det inte går lika snabbt. Jag kan nog mest hålla med här att det handlar ju väldigt mycket om att, jag menar, det är ju en helt ny verklighet, en helt ny sorts verktyg som växer fram liksom, och vi måste ju lära känna dem och de växer väldigt otroligt snabbt samtidigt liksom, så att det man har lärt känna ena dagen är ju nytt nästa dag liksom, på något vis. Så att det är en ny sorts innovation också liksom, så att det är ju flerdimensionell förändring här om man ska se det så då. Så att det är nog, man måste ju sätta igång och verkligen fokusera på saker som sades tidigare, har affärsnytta liksom, inte bara att det är roligt eller något sånt, utan